Dagens video. När ni ser det här så är det den 20 juli och då är jag hemma i Sverige igen. Den 19 juli däremot vloggade inte jag och därför kommer den här videon upp idag istället för en vlogg. När jag filmar det här idag dock så är det den 17 juli. Jag sitter här i Italien i staden Livorno. Det är så fint att se i bakgrunden. Det är sista kvällen och jag tänkte göra en Italienhal innan jag åker hem för att ja, när jag ska packa ikväll så är det smidigare att packa när jag har satt upp allt än imorgon. Jag liksom är helt trött och allt ligger utspritt och så vidare och så vidare. Jag tänkte därför visa vad jag har köpt under den här resan som varade i 2 veckor. Det var ingen shoppingresa eller så utan mer så här, sol- och badaresa. Och därför har jag inte kopplat jättemycket men ändå en del. Så jag tänkte att what do I hold? Better than not a video at all. Det var en dag i Florens, just i Svetsalen. Och då så var det värsta såhär, vad är meningen skulle vara en shopping idag typ. Och mitt sällskap shoppade massor som ni såg i den vloggen. Det enda jag köpte var ett trepack med nagelfilar för 1 euro på TGR. Och en separat nagelfil, ett annat kit som ligger i mitt rum tror jag. Också för 1 euro, bara för att jag ville fila naglarna den i bilen på väg hem typ. Så då köpte jag. Det var allt köpte på hela dagen, vilket var pretty insane. Gud vad tyst det blev nu när bilen inte är här, vad skönt. Hoppas inte att låta så mycket. I alla fall, sen så nu när vi har varit, hade vi bott nu, vi har bott på 2 ställen en vecka var. Då finns det typ ett shoppingställe som är inte så stort men det finns typ 2 nice affärer där. Så ligger bara 2 kilometer bort, så det har vi gått 2 gånger. Och första gången vi gick dit köpte jag det här. Och andra gången jag gick dit köpte jag det här. Så tänker jag att vi tar första gången först och börjar med den enkelt. Då handlade jag på en affär som heter Plaza Italia, samma som andra gången då. Och där, alltså det var svinare, alltså det är precis i min stil, alltså det är verkligen klockrent. Där köpte jag den här tröjan som ser ut såhär. Jag har inte den här färgen innan så att verkligen asnice. Och sen de här utsvängda ärmarna som jag älskar, lite kroppad, ganska tight, så den åker liksom upp lite. Jag skulle inte ha den till vanliga jeans utan jag tycker om du behöver mina kjol eller liknande. Den kostar bara 5 euro. Egentligen kostade den 15 tror jag. Så bara 15 är också skitbilligt. Så det är verkligen svinnast. En dålig med här som jag kom på det är att du behöver åka upp ibland. Det är som en liten inne kli. Det är lite nice. Men annars sjukt härlig tröja. Jag köpte även en sån i vitt. Som jag har på mig på massa bilder på Instagram. På alla sätt där. Samma grej där. Ganska härlig. Har ingen vikt sån här innan så väldigt nice. På Plaza Italia köpte jag även denna klänning. Som dock är lite skrynklig nu men en off-shoulder klänning. Med volang, resår och sen bara svart. Och sen här på ärmen så har jag en liten cupo. Väldigt nice. 150 kronor så att så jävla sjukt alltså. Det var Plaza Italia. Sen på H&M köpte jag lite grejer, bland annat denna show som ser ut så här. Också använda för lite skrynklig kanske. Men den är då, det är då en guld, jag ser, rosa kjol. Kjol. Och den här hade jag på mig när vi var i Lilla Venedig i den vloggen. Ni som sett vloggen kommer känna igen de flesta av kläderna. För jag är en annan flera gånger. Det som var så jävla bra med den här kjolen är att, kolla här. Här så går det liksom så. Men jag pyntar lite längre på den baksidan. Så även fast jag åkte upp lite grann när man går, som jag alltid brukar göra med jeanskjolor, så höll den sig ändå liksom bra. Man flashade ingenting. Det var svinnice, verkligen asbra att inte åkte upp någonting för att just var så längre bak. Vi brukar inte annars gilla när den är längre där bak, men det här var verkligen så convenient och bra. Den här kostade 13 euro tror jag. Om man fortsätter på det rosa temat köpte jag den här tröjan som enbart är spets. Och så en liten volang här. Härlig. Vad ska man säga, alltså det är lite såg ut en bio till den här. Jag hade en bara nudfärgad bio men den var inte asfin. Jag måste kolla hitta någon härlig ljusa bralett. Jag har en vit men alltså det skulle också, ja jag vet fan, ashärlig annars, kostar också 13 euro. Nu köpte jag även den här kjolen som är svin nice. Den ser ut så här. Och så har den då en innerkjol och sen spets här var. Sen även en liten slitter bak. En dålig med den här är typ att det är lite fuckat man ska på toa, hur man ska göra, men man löser det.
Sen har jag även köpt den här guldiga väskan för 7 euro på ren. Den är guldig. Och det kan vara bra att ha. Här är så har den två fack. Jag känner att det är bra, en kamera och en mobil. Och lite nycklar och så. Det är ju typ perfekt storlek. Jag använder ju mycket guldigt, alltså jag har ju alltid guld liksom. Känner jag att det kan vara bra med en guldig väska. Om man typ bara har en ganska tråkig outfit. Ja. Skit nice. Billig också, det var ju superbra. Sist jag gick på H&M var den här collegetröjan på mig nu. Som bara är helt svart, alltså verkligen super basic. Det kostade egentligen 200 kronor, men det kostade 70 kronor på rean. Så 7 euro. Skitnack, bara jätteskön och bra. Alltså, man kan antingen ha den så här väldigt nedklätt. Eller ska man ha skjorta under och piffa upp det lite. Eller så kan du liksom variera väldigt mycket. Jag känner att det är ett bra staple plagg. Jag tror inte jag har någon sån här hemma. I alla fall inte som är helt svart. Eller mer blå som bara. Och sen då, på mitt andra besök på Plaza Italia, köpte jag bara två grejer. Då köpte jag den här tröjan. Och jag tycker inte alls om det här här uppe, alltså. Den här spetsen, eller vad det här nät. Inte alls nice. Men jag tycker om blommorna i alla fall. Jag hoppas inte, alltså blommet är ju supertrendigt just nu. Och jag har inget som är just så här. Broderade blommor känner jag, okej då, vi kör. Och sen så är det bara pepplipopp som går ut. Och sen då på baksidan så är det det här nätiga. Och så på ringen tycker jag att det är fint, men vi bara här fram så jag inte tycker om det. Sen så har den här nätiga hela vägen ner hit typ. Den kostar bara 70 kronor, också så att det är asnice. Men alltså jag fattar ingenting alltså. Jag vill läsa upp den här bralletten, men den har helt krånglat till sig. Ja, vi kör bara. Sen har jag beställt hem, eller köpt den här bralletten. Som är lite ut och in nu typ. Som ser ut så här, som är en liten beige färg. Den här är lite Hedda, för att hon sa i min mukbang att hon inte har några bralett, så känner jag. Det måste vi ändra på. Den här bland annat kommer man få i företagsen. Det kostar 5 euro så det är skitbilligt bra. Ja, lite härligt. Det var fett skumma storlekar. Det var så här 2, 3 och 4 storlekar. Men de såg typ lika stora ut. Och så fanns det liksom, ja vet du, jag hoppas att den passar i alla fall. Ja. Sen har jag även köpt de här solglasögonen. Och de köpte jag, och de har fått fläckar. Den här köpte jag igår på en China shop, alltså igår för mig. Och de får ut så här. Lite rosa grej och sen guld och kvälls. I love gold. Ja, det var allt. Alltså jag älskar hur fint det ser ut här. Jag hoppas att de har en video. Så hörs vi imorgon med en vlogg.